Hej Caspian. Hej. Var är vi någonstans idag? På Hedlunda. Inte de andra. Det här är trä som de har fast marken. Fast det har varit riktiga träd. Visst pappa? Det har varit riktiga träd. Länge sedan. Men de har gjort det så de ser ut så här. Och då kärde de sönder det med en vaskring. Och sen hade de fast det i marken. Så gjorde de det. Ja, det tror jag. Det ser ut som det är enkelt för dig. Ja, jag kunde det ju! Gör det inte illa det, jag lovar. Det är jättekort. Titta! Ja, knappt in. Hej, hej. Ja, du får glass. Piggelin. Klappar dem där. Jäklar. Titta, här kan man stå om man vill bli blöt sen. Sprutar med vatten. Så lys. De är sönder. Ja, de har gått sönder nu. Okej. Pappa, kan du göra foten där? Så vi kan gå. Ska jag göra foten här? Mm. Blöp! Men de funkar inte. Tyvärr funkar inte de här. Här inne vattnet ner här. Här inne är det ner. I den här inne är det ner vatten. Rosor. Fina. Ja. Rosa blommor också.
roligt. Ja.